31, 28, vi ska bestämma x och y. Ska jag ta a där då. Eh, jo, det här är lite krulligt. Klurigt. Eh, den säger så här, y är lika med 2x. y är medelpunktsvinkel, x är randvinkel enligt randvinkelsatsen. Den säger att det måste vara samma cirkelbåge. Så x öppnar här, ser du den? Och så går där. Den öppnar där. Så det betyder att medelpunktsvinkel på x är den här. Därför de har samma cirkelbåge. Inte y, därför att y har inte samma cirkelbåge som x. Så att vi har 200. Är lika med. Kanske jag kan, jag kan ändra den här därför att de använder X och Y. Jag kan använda den här. Eh, v är lika med. 2 U säger vi. Så vi har, den här är V. Okay. 200 grader är lika med. 2 multiplicerar med y som är x. Så här dividerar vi med 2 dividerar med 2. Ä är lika med. x är lika med 100 grader. Hur kan vi lösa y då? Ja då, y är lika med Ä 360 grader. Subtrahera med 200 grader. Vilken motivering har vi nu då? Ett varv ser vi. Varv är 360 grader. Kan vi använda den som motivering? Så att i är lika med 100 60 grader. Tar b. B. E, ja då. E, det måste vara x är lika med 25. Här, den här är lika med den här. Hur vet vi det? Jo då, alla randvinklar med samma cirkelbåge. Båge. Båge är lika stora. Jag tror, om jag går tillbaka lite där. En lite till. Där. Den första här, alla randvinklar på samma cirkelbåge är lika stora. Det är den som jag har använt nu. Nej, inte den. Där. Alla randvinklar med samma cirkelbåge är lika stora. Då så är vi klart med Så y, jag använder v, är lika med 2y. Vi är medelpunktsvinkeln, Randvinkelsatsen ska vi använda här. Vår vi är y och vår randvinkel är 25, alltså x. Då så, så y är lika med 50 grader, 25 grader där.